Hey Alba, welcome to Box in the video. Es cobra. Ja, che fiat. Ja, sada. Es que os quedes a scuola letta. Chave. Yes. Slechts ola. Yes. Et anna tru. Yes. Toilet. Yes. Hey, bil sola. Yes. Sada. Lite måling og sånt. Yes. Ja, då är vi ute. Yes. Vi får prata lite tyst så jag inte blir upptäckt. Yes. Ja, men det är en liten video från skolan. Jag ska visa er bara lite. Visa er lite av skolan, det är två grejer. Typ, ja. Just nu har jag paus från bilden. Jag brukar ha handen, men inte just nu. Nej. Ja, yes. Mm. Ja, det är lite rask just nu, det är skönt. Ja, det är så lite varmt, jag känner. Ja, då. Ja. Borta i idrottssalen någonstans. Ja, så är det. Ja. Och jag fick redan mitt betyg i handen. Tyvärr får inte jag säga det. Nej. Ja, då får jag tacka för ni som har tittat på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, prinkla och fundera så missar ni alla nästa video. Tack för mig. Glad sommar. Hejdå. Hoppas vi kommer tillbaka. Hejdå.